Av Anime Radion. Idag skriver vi den 3 juli. Och här i studion har vi Häger Jönsson. Hej Häger. Tjabba. Thomas Antila. Hej hej. Och till Ondskans brödraskap har ännu en person sällat sig idag. Den berömde Tim Davidsson. Hallå hallå. Tim, som han brukar kallas. Ni har säkert hört talas om honom i förbigående i tidigare avsnitt. Ja, vi har fått lite kommentarer på att vi inte presenterar oss själva. Så vi kan ju i alla fall presentera Tim. Ja, Tim är väl mest känd som Budget Simon, va? Ja, precis. Simon Junior. Nej, Simons adept. Ja, Lil Simon alltså. Nej, men Tim är gammal medlem i Magikai. En av de största manga-experterna i det här landet kanske. Och han har nog sett mer anime än vi andra tillsammans. Ja, kan du berätta om ditt uppdrag, Tim? Ja, uppdrag. Jag tror att du syftar på att... jag tror du syftar på att... Jo, jag har som ambition att se den anime som finns innan jag dör. Det vill säga att se all den anime som finns innan jag dör. Exakt, all anime och alla avsnitt. Ja, alltså i möjligaste mån. Det finns vissa problem med det. Men i stort sett är det väl tidsmässigt så är det ingen större svårighet. Man behöver se ungefär 8 avsnitt om dagen. Och då är man klar när man är 5. Ja, jag är 26 nu. Jag kommer vara klar när jag är 55 ungefär. Men, då kan jag börja se om det som var bra. Men Tim, kommer inte nya avsnitt hela tiden? Jo, men alltså, de är med i kalkyleringen. Det kommer ungefär 4 avsnitt om dagen som är nyproduktion. Det går ungefär 30 tv-serier åt gången. Det blir 4 avsnitt om dagen. Så man ser 4 avsnitt av det nya som kommer. Och sen ser man 4 avsnitt av det gamla. Och då, samtidigt som man ser allt det nya som kommer, så rör man sig 1 år bak tiden med varje år. Så 30 år, om 30 år från nu, så kommer jag alltså ha rört mig tillbaka till 1978 och sett allting som har kommit nu, plus allting som har gjort fram tillbaka till 78. Sen finns det förstås saker som är innan dess också som är värda att se dem med. Men det är inte riktigt samma produktionstakt då som vi har nu. Ja, det är det som är den stora frågan. Om produktionstakten ökar, då måste du se mer. Men om den minskar, då kanske hinner innan du går i pension alltså. Ja, alltså jag får ju problem om de får för sig att om utvecklingen fortsätter och det blir mer och mer kanaler. Alltså om man kollar på antal tv-serier som går nu, för ja, åtminstone för 10 år sedan så gick det kanske 20 tv-serier åt gången. Och det görs helt enkelt, det är klart att det görs fler titlar för att numera är det populärt att göra 13 avsnitts tv-serier. Mängden anime som sänds på tv i Japan ökar både i antal titlar men också lite i volym. Och blir det bara mer och mer och mer och mer, så kommer man få använda mer och mer tid till att se upp liksom den nyproducerade anmen, och då blir ju mindre tid över till att se den gamla anmen. Men i den här takten så är det faktiskt fullt möjligt, och så länge jag får leva till 55 så har jag alltså ganska god chans att se allt. Så du ska se alla avsnitt av Shima Shima Tora? Ja, om jag kan få tag på dem. Det kan ju vara ett problem förstås. Och Doraemon? Sasae-san? Ja. Alltså, Kochikame? Ungefär där börjar jag tycka så här, att jag kan nöja mig med att se ett 100-tal avsnitt av vara. Det är ändå 100 avsnitt, så att säga. Det är ganska Ja, nej, men det är kul. Det är faktiskt att jag har, ibland så blir det lätt tvångsmässigt. Framförallt igår kväll, som jag sa till Iggy tidigare idag, att jag satt och lekte med mina lillebröder. Och sen strax efter 3 på morgonen så insåg jag att fan, jag har inte sett någon idag. Och sen gick jag och la mig då 5:30, för jag hade sett mina 8 avsnitt. Det är skitbra, det är det popkulturella kriget liksom. Det är en mission, alltså du går över eld för att göra det här. Ja, fantastiskt. Nej, men jag har ju kul åt det trots allt, även om det kan bli lite sömnigt då och då. Men har man sommarlov, alltså på veckodagar, så kan det ju bli att man sitter när man egentligen borde sova och istället gro på anmen. Därför att man måste se sin kvot helt enkelt. Men det går, det är viktigt att göra läxorna, ska inte hoppa över. Jag har lite frågor som jag funderat på under tiden. Kollar du på porranime också? Så kallad hentai? Ja, alltså det har ganska låg prioritet. Om det fanns någon som var bra skulle jag nog gärna se på den. Och det kan ju tyckas, för att jag ser på liksom mycket som inte är bra ändå. Men det är också att jag gillar tv-serieformat ganska mycket.
Men, det går inte så mycket porr till. Jag kan ju säga att jag kollar ju på Cancon som går just nu. Och den är ju porrig värre. Och jag kollar ju på Junji Romantica som också är ganska porrig. Med ganska mycket. Men är det bara sex så är det inte så intressant. Det är inte så kul enkelt. Ska du kolla på Wonder Kids när du kommer till 1982 eller 83? Det är en ökänd OAV-serien med liksom ren barnporr. Typ såhär som har sex med fyraåringar. Ja, alltså, ja. Den är väl från, ja men typ när Cream Lemon kom efter det. Typ runt 384. Vi får se när jag kommer dit. Men det låter ju för sig lite intressant att se just utifrån din beskrivning. Det finns ju en viss liksom pons att ha sett allt. Inklusive det värsta. Så vi får se. Kan jag få tag på den så skulle ni inte tacka nej. Ja, Tim, jag undrar lite när jag lyssnar på allt det här. Hur mycket anime finns det egentligen? Alltså det är en väldigt bra fråga. Jag minns att Animage, alltså anime-tidskriften, de publicerade för några år sedan en sån här liten bilaga eller en extra bok. Den hade jag. Den hade Iggy. Jag har inte själv tyvärr. Och där listade de all anime som hade gjorts. Eller de försökte i alla fall lista all anime som hade gjorts. Jag upptäckte att det var några titlar som saknades i den. Minns jag rätt då så listade den ungefär 800 titlar. Men det säger inte så mycket, därför att vissa av de här sakerna är ensaka 30 minuter av er, och andra är serier som har tv-serier som har gått i 20-tals år. Så det beror på om du räknar i antal speltimmar eller om du vill räkna i antal titlar. Och sen är jag lite intresserad av när vi tar väldigt tidiga grejer, typ 60-tal i princip. Var går gränsen för det vi kallar anime? Ja. För det brukar ju tala som Astro Boy, men jag har aldrig riktigt fått klarhet vad det var den var först med. Typ att vara kommersiellt sponsrad, eller? Det var väl den första tv-animen överhuvudtaget? Ja, är det verkligen det? Det mesta som gjordes innan dess var matinéfilm. Ja, men för det finns någon annan tecknad serie. För man säger det first commercial. Jag vet inte riktigt hur de menar, men ja. Jag tror att det fanns typ så här pausunderhållning, typ. Så här, vignetten till anslagstavlan och så. Alltså det fanns ju typ så här animation som hade gått på tv, men Astro Boy var den första som var det som vi kallar anime tv-serier, typ 22 avsnitt och reklam i mitten, har jag uppfattat det som i alla fall. Sen vet jag att det är en debatt kring det där liksom, vad som räknas som den första animen, men jag fattade det som att Astro Boy var den första som följde det formatet som sen blev det formatet som all tv-anime har följt. Jo, det stämmer ganska väl med min uppfattning också. Sen fanns ju, för att säga, filmen gjorde för bio innan. Men de där tidiga titlarna, hur går det med dem? Får du tag på dem? Ja, alltså det är knepigt. De mest, så att säga, Astro Boy går att få tag på. Och en hel del annat. Men det är ju det att väldigt mycket av det är gjort 20 år innan det fanns något hemvideoformat överhuvudtaget. Så att det blir väl förmodligen att åka till Japan efter pensionen och leta efter sånt som jag missat. Ja, just det med att det inte fanns någon videoformat. Det spelar ju inte alltid någon roll, men ofta har man behandlat originalen väldigt illa. Jag har Ashton och Joe-boxen och där finns det ju mycket material som handlar om hur de har försökt restaurera det de hittat. Ibland så har de tappat bort ending och opening, för de har haft på separata rullar och som fått klippa ihop något nytt nu för videoutgåvan. Och det är väldigt repigt. Det är otroligt illa behandlat, precis som när man på 40-talet eldade med film för att det fanns så mycket gammal film och nu finns inte massor av berömda pärlor från den tidiga filmhistorien kvar för någon har värmt ett hus med det. Ja, men om vi ska gå över lite mer till titlar, Tim. Vad är det sämsta du har sett? Kan du säga det? Det sämsta jag har sett? Åh, jösses. Jag antar att det är lättare att säga än det bästa, för det finns himla mycket bra, ja, tycker jag. Men ja, det är nog lättare med det som är dåligt. Alltså det är svårt, därför att de sätter sig inte så bra i minnen. Det kommer jag först att tänka på nu, det är den här Brassenreiter, som är en motorcykelanime som är av Gonzo, som började gå nu i våras. Och nu blir Iggy glad, för han hatar Gonzo. Och alltså poängen, det är ett utmärkt exempel på att de kan inte göra vackra saker och ting av sig själva. Den handlar då om en motorcykelåkare som är typ, han är stor champion och vinner alla tävlingar, och sen kraschar med motorcykeln och blir handikappad. Och då för att kunna få tillbaka liksom sin rörlighet så då involverar han sig i någon så här skum experiment med underliga läkemedel som gör då att hans kropp blir helt muterad och skum. Och den är så fruktansvärt, fruktansvärt dålig. Den är fruktansvärt dålig förhållande. Den är fruktansvärt ful och den har så här riktigt äkta B-filmstämning. Och den har, och det som har en massa röster som jag normalt tycker om. Och
Till och med Ito Shizuka som spelar Tamaki i 2 spelar också med den. Och hon använder så här riktigt jobbiga bimboröst hela tiden. Och jag hatar den. Och jag bara önskar att hon skulle typ göra någonting annat istället. Så att den är snarare att, det är snarare att den gör mig, jag blir lite så här. För att alla de här jag känner mig verkligen frånstöd av den. De här motorcykelscenerna är så fula. Och de är riktigt gjorda, men de är gjorda med så här seger som ser ut som att det ser ut som att det är från ett lågbudget Saturn-spel från 96. Så att den är väl det sämsta jag kan komma på av det som går på tv nu. Brassenreiter heter den. Alltså till och med titeln är på tyska, är bara så här tecken på B. Det är bara B-film, B-anime av värsta slag. Jag har säkert sett någonting sämre. Hur många avsnitt var den på? Jag tror att, nu ska vi se, den började nu i april, så den har väl gått 13 avsnitt vid det här laget. Jag tror att den är, förhoppningsvis är den slut. Vad hände i senaste avsnittet? Ja, nu ska vi se, alltså jag minns knappt. Nej, men det är den här motorcykelåkaren då som har, hans kropp blir mindre och mindre mänsklig. Och sen är det någon, det är då några snutar där, någon ordningspolis som också är motorcykelburen som ska då ta fast dem. Och de har då jagat runt varandra i massa olika avsnitt. Och han har ju liksom någon slags alter ego som är ont och galet. Men i normala fall så försöker han ge sken om att vara en normal motorcykelracer. Det är biljakter, eller det är motorcykeljakter. Och det är typ hela tiden. Ärligt talat så minns jag inte exakt vad som hände. Men de körde på motorcyklar i alla fall. Och den var tråkig. Det är fantastiskt vad dåligt Gonzos grejer är. Jag tror att det första jag såg av Gonzo måste ha varit Blue Submarine. Jag gillade den. Alltså jag tyckte den var, det var så häftig när den kom. Alltså nu kommer den säkert se ut som typ så här, ja, Saturn FMV liksom från 96, men jag kommer ihåg att jag tyckte den var helt okej, alltså Blue Submarine. Ja, men alltså, det var snygg CG och sen så var det ingenting mer. Redan där märkte man tendensen hos Gonzo att bara tänka på ytan. Och sen lyckligtvis verkar det som att kommersiell animeutgivning i USA verkligen är på väg ner. Och det slår hårt mot en studio bland alla andra, och det är Gonzo. För Gonzo har ju ofta först framlagt för sina amerikanska distributörer ett koncept. Och om de sagt okej, så tar Gonzo och animerar det. För de är väldigt beroende av den amerikanska marknaden och gör väldigt mycket i stil med, det är en hård kille, det är någon söt tjej och någon blondin med stora pistoler, och säger ungefär som de här ringa in, när 071 nummer var nya så kunde man ringa in och spela med tonvalstelefon olika rollspel, och då var det alltid du är en hård cyborgsnut du är en hård snut i en tuff cyborgstad, vad gör du nu? Precis så är alla Gonzos upplägg egentligen. Man är en hård snut i en cyborgstad. Och alla brudar omkring en är våp med pistoler. Ja, men lite som 2000-talets heavy metal. Eller 2000 AD. Kanske. Ja, jo, men alltså det är lite just den här hårdrocksestetiken. Att allting ska vara hårt och blankt. Och egentligen rätt så smaklöst. Men det är stora explosioner. Det är vår tids manga-video. Men jag tänkte precis säga det. Gonzo har ju samma position som Yoshiaki Kawajiri och hans kompisar hade på 90-talet, att det har fått representera liksom anime för väldigt många personer, men det är liksom en egen genre. De där OVN:erna som manga video gav ut liksom, det var ju saker som fanns då liksom, och det var ju en genre även i Japan liksom, Wicked City och allt sånt där, och typ fan heter Angel Cop och sånt. Ja, men just det, Wicked City och Angel Cop känns som saker som Gonzo kunde ha gjort om de hade funnits på den tiden. Precis, och de har samma situation nu. Men i och med att animeindustrin i USA är döende, så är ju också den typen av grejer döende. Men jag tycker alltså senare år, så tycker jag att det har funnits två trender inom anime liksom. Att alla nya serier antingen varit mågrejer liksom, baserade på keyspel och liksom kopior på det, eller saker som man har sett att men här är en annan pengaron som har investerat, som amerikanska investerare liksom. Som säkert den här motorcykelserien också. Ja, alltså Black Lagoon och sånt där känns ju också för den amerikanska marknaden. Jag tänkte säga det. Jag har läst om en ny anime som heter Black Lagoon. Ja, den måste vara Gonzo. Man känner det bara på att läsa om handlingen och läsa om figurerna som förekommer i Black Lagoon. Att det måste vara Gonzo. Jag såg en bild, eller jag har sett två bilder. En tjej med stora tuttar och en pistol. Och en stor svart snubbe med jättestor pistol. Ja. Jag tänkte så här, det är inte baserat på ett keyspel. Ja, alltså faktum är att Black Lagoon, det är baserat på en manga. Och inte på... Jag minns inte vad tecknen heter. Den är inte gjord av Gonzo.
Den gjorde av någon mindre studio, och faktum är att jag tyckte den var ganska bra. Jag hade otroligt låga förväntningar, vilket säkert bidrog. Men vad de försöker göra, det handlar om gangsterliv i någon så här knarkhåla i Thailand. Och ändå är den, som sagt, den är fruktansvärt smaklös och våldsam och blodig, men ändå ganska lyckad i sin historia. Det är inte riktigt vad man förväntar sig. Men annars, det du beskriver, det motsvarar verkligen Brassen Wright väldigt bra, och Bakuretu Tenshi och deras övriga också. Men jag ska faktiskt säga att de har gjort en serie som de visst inte gjorde så mycket mer än själva segern i. Och de gjorde väl segern i det, så att säga, efter annans design. Och det är ju den här anmen som är baserad på Alexandre Dumas greven av Monte Cristo, som heter Gankutsu på japanska. Och där är det väldigt tydligt att det är inget de har gjort, så att säga. Det är ingen design de har gjort in-house. De har gjort, så att säga, de har gjort segern efter annans, tyvärr minns jag inte vem som har designat den, men den är gjord, så att säga. Det är inte deras design, men det är deras hantverk ändå. Och den blev ganska lyckad bitvis. Det blir lite för mycket av det goda till slut. Och det blir lite väl liksom flådigt utseende. Men den är ändå bitvis faktiskt ganska vacker, törs jag säga. Och även om historien är snodd, som sagt, så lyckas de visar liksom att de har en massa datorer och vet inte vad de ska göra med dem. Men jag tror att med lite rätt ledning så kan de ju, som sagt, de kan ju ett hantverk, det vill säga att göra CG. Tyvärr kan de inte designa någonting vackert eller tilltalande för 5 öre. Och det är väl deras stora synd. Var inte Gonzo som gjorde Romeo och Julia också? Jo, när jag tänker efter så var det faktiskt de som gjorde den. Jag kollade faktiskt, jag missade att kolla på den. Jag såg bara första 3 avsnitten. Och det är sant. Och när man tänker efter så har den också sån här att den har, det är mycket, man ser att de har använt mycket datorer. Men i övrigt så är det väldigt icke-Gonzo utseende. Och det är väldigt tydligt att de har jobbat på någon annans design. Ja, men som du säger, Tim, de gör mycket CG. Och därför känns de som klåpar lillebrorsan till produktion IG. Som också, de gör ofta bara CG i en anime. Ja, alltså det är sant, production IG, de vet ju alltid liksom vad de ska göra. De gör inga, åtminstone gör de väldigt få fula saker. De har en helt annan känsla av en design som tyvärr så Gonzo saknar. Ja, vi skulle kunna tala en hel dag om allt som är dåligt med Gonzo. För Gonzo är väldigt mycket allt som är dåligt med dagens anime-industri, eller hälften. Men å andra sidan så är Gonzo någon av deras serier som gör reklam för anime-radion på den här snygga affischen som sitter uppe i din butik, Häger. Ja. Vad är det för serie? Salty Ray. Ja, Salty Ray. Har du sett den, Tim? Nej, faktiskt har jag inte sett den. Den verkar inte så bra. Den verkar inte så bra, nej. Det är så här, också någon sån här cool motorcykel och någon sån här standardbrun och biffsnubbe typ. Ja. Med cyborgkläder. Nej, alltså jag tror att oftast när jag märker att det är saker som inte blir sedda så brukar det finnas en god anledning. Jag började ju kolla på när Gundam Seed var ny för 5 år sedan. Så började jag kolla på den och sen så blev den liggande. Och nu till våren så började jag kolla på den igen. Och jag märkte väldigt snabbt varför den här för 5 år sedan blev liggande. Därför den var verkligen, verkligen inte bra. Faktum är att jag tänker efter så är Gundam Seed kanske inte den sämsta anime om vi nu ska gå tillbaka på det. Men det är nog den som jag är mest fientligt inställd till. För den är verkligen så här anti-anime. Den känns inte som en anime. Den känns som en så här fånigt japanskt tonårsdrama i liksom förklädnad. Och Sunrise sa ju när de gjorde den att nu försöker vi göra en Gundam-serie som ska få höga tittarsiffror, som appellerar till andra än bara otaku, och vi ska låna liksom lite ingredienser från så att säga, ja, populära liksom tv-serier för ungdomar. Hej Bullen! Ja. Det har brutit ut krig på min planet och jag har blivit ombedd att köra en jättestor robot. Samtidigt så är jag kär i en rosahårig tjej. Vad ska jag göra? Jag tycker det låter asbra. Observera att inte personen som har skrivit brevet som förekommer i filmen. Nej, det är precis vad som var fel med den. Och det var det som jag såg. Det är Macross liksom. Det är tonårskänslor och rymdkrig. Ja, jo, kan precis, gå fel med precis. Det, liksom. Men problemet är att och jag blir verkligen här blir jag verkligen medveten om vad det är som utmärker anime från spelfilmen. Och det är just att när man gör spelfilm så jobbar man ändå, man måste ju ändå jobba med skådespelare. Det är svårt att göra spelfilm utan skådespelare. Definitionen av spelfilm kan man säga är skådespelare. Mm. Eller ja, man kan väl filma saker som inte innehåller, man kan ju filma saker som inte har människor med i sig. Mm. Men så att säga, traditionell spelfilm som vi är vana att se på den innehåller ju skådespelare. Skådespelare är ju människor med vanliga brister. Och det som är ganska typiskt utmärkt för anime, det är att man har liksom, man visar upp ett ideal. Man visar upp någon slags liksom extrem bild. Och om vi tar, ja, men det finns ju ingen som
som är riktigt lika liksom. Men Gundam-originalet handlade ju också om svaga människor som var vanliga människor som råkade hamna i en situation som de inte egentligen trivdes med. Jo, det har du helt rätt i. Men skillnaden var att de var ändå på något vis, de var ändå värda att se upp till på något vis. De hade någon slags, liksom, någon slags egenskap som man kunde se upp till och liksom beundra. Och på något vis längta efter. Men jag ser genom sid så är människorna så otroligt, de är verkligen låga människor. De är riktigt låga och irriterande människor. Det finns ingen, de har inga beundransvärda. Nej. Ja, men de är ändå fiktionella figurer, så jag får tycka det. Och de har inga egenskaper som är värda att se upp till överhuvudtaget. De är gjorda för liksom att någon, så här, någon dum tonåring ska sitta och peta sin näsa och tycka så här, men jag är bättre och jag är snyggare och min flickvän är sexigare. Den är gjorda för att tittaren ska jämföra med sitt eget liv och på något vis känna belåten det. Eller det är väl ungefär vad mycket av spelfilmen är till för. Det är väl min uppfattning. Även om den är kanske ganska negativ. Jag har sett 5 minuter Gundam Seed. Jag tyckte det var väldigt bra, så jag är rätt sugen på scen. Men det är ganska intressant det du berättar om. Den handlar om tonårsproblem. För det jag såg, nu ska vi inte spoila, men jag har ingen aning vad scenen är, så det kanske inte är någon spoiler. Men deras huvudskepp kraschar på en planet. Huvudpersonens Gundam blir fasthållen när onda skurken spränger sin Gundam. Och det låter ju ganska roligt när det är bullenproblem och krigsvåld. Ganska bizarr kombination. Ja, alltså det låter som en bra kombination. Det låter som en bra kombination, men skillnaden som den bästa kombinationen, ja, som makros är, ja, den bästa armén, liksom. Det skulle kunna vara bra om det gjordes liksom, om det gjordes som anime. Men problemet är att huvudpersonen i Gundam Seed, Kira Yamato, han vägrar acceptera att det faktiskt är ett krig, utan han fortsätter att bete sig som det är bullen runt omkring. Ja, eller han, ja, men det är som moderna krig är då. USA har inte anfallit Irak till exempel. Ja. Det är ju det att kontrasten mellan de här två elementen i historien är så otroligt stor. Därför att egentligen Gundam har ju alltid varit haft här väldigt realistiskt beskrivna så här, politiska organisationer, och det har alltid varit liksom olika sidor i konflikten som alltid haft. De har haft sin politiska agenda, de har haft liksom sin bakgrund, sin stöd och sin ideologi, och allt det här är väldigt väldigt noggrant beskrivet i Gundam Seed. De har verkligen byggt upp en värld som består av olika nationer i framtiden. Alltså de kommer till och med liksom, vid ett tillfälle så seglar de in i sitt skepp och så kommer de till så här förenade skandinaviska kungadömet. Och så liksom, och där har de verkligen, där visar de liksom, och så kommer de in där och så blir det då problem och det sätts press på, så här, på Skandinavien att de ska utlämna det här skeppet till jordfederationen. Är det en separat planet eller är det liksom det är en, nej, sånt rymdskepp liksom? Det är det, ja, precis. De kommer med sitt rymdskepp då till Sverige, för de landar på jorden ganska stadigt. Okay. De måste gå omkring på jorden. De kommer till det geografiska Skandinavien. Och så sätter man då press på Sverige att man ska se, och man kan till och med dra paralleller lite till Sveriges riktiga historia under det kalla kriget eller under andra världskriget. När liksom ett litet neutralt land som stormakterna sätter press på. Så att man har dels den här väldigt, ja, ibland kan man tycka att det är lite för liksom klischiga, men ändå en ganska ambitiös försök att relatera till verkligheten och att visa upp så här realistiskt krig. Samtidigt som man har de här väldigt, väldigt fåniga figurerna som verkligen är så motbjudande innerst inne. Alltså det får mig att känna, jag känner bara ren äkta avsmak. Det är klart för att jag har en bild av anime-karaktärer. Jag vill på något vis anime-karaktärer. När man inte är bunden av verkligheten så har man ju verkligen alla möjligheter att göra figurer som är så ädla att det inte går i spelfilmen. Därför att i spelfilmen så utgår man ändå från vanliga människor. Tim, du får gärna hacka en hel timme till på Gundam Seed. Men det har gått 24 minuter och jag tycker att vi måste spela en låt som pausunderhållning. Okej, ja, vi kanske klippa lite här. Du är gäst så du får välja. Kara hajimaru
Men som Tim säger, den heter någonting Heart, Heart, Heart och kommer från Two Heart 2. Men det viktiga är att den sjungs av hans favoritfigur i serien, Tamaki. Och jag tror att Tim kommer att komma ihåg vad låten faktiskt hette ett tag senare. Vi träffar ju dig, Tim, senast på Zapparicom, som var för några veckor sedan i Täby. Alla var där, också du, Häger. Sverige vann. Klassord återträff nu, svenska, klassiska svenska gubbanime-fandomen. Liksom. Verkligen deras klassåterträff var det. Det var Simpan, det var Timpan, det var Iggy, det var Antilla, det var Marcus Ekström, det var Jocke Asp. Det var liksom hela gänget helt enkelt. Marcus Ekström, som faktiskt har ett eget poddradioprogram, hade satt ihop en specialkonstruerad frågesport bara för oss gamla gubbar. Ja, och jag kunde Quentin Tarantino-frågan. Jag kunde också Quentin Tarantino-frågan. Men jag vann. Ja, jag brukar inte vinna. Det fanns ju en annan frågesport som hette Så svår att du inte kan svara på dem. Tim kom tvåa för han hade typ ett halvt poäng fel. Simon vann. Jag fick också ett pris för jag fick noll rätt. Vilket är statistiskt omöjligt när man chansar. Precis. Grattis. Grattis, Antle. Det är ett så kallat no prize som man säger i Marvel. Men det är bara... Alltså, det är verkligen en bedrift, för att då måste du verkligen tro att du hade rätt på en fråga och verkligen haft fel. Om man bara chansar så kan man inte få noll rätt liksom. Ja, jag var ju helt övertygad om att det var Megumi Yashibara som spelade den där Butterfree i Pokémon. Du borde prova att spela på tipset eller någonting. Du kanske har alla rätt där när du bara chansar. Ja, man vet ju aldrig. Man kan inte ha otur i allting. Så garderar du dig och chansar helt motsatt på de två olika kort. Ja, men om jag hade chansat på ett eller kryss eller två hade jag ju fått i alla fall mer än noll poäng. Så det var ju verkligen en bra bedrift. Ja, om du har varit på ett Zapparicom så har du nog varit på det här också. Det var ju en till frågesport också. Minns ni den? Musikfrågesporten. Just det, den vann jag. Joakim... Jag vann väl den? Ja. Jag tror att Iggy vann två, tre frågesporter faktiskt. Just det. I ena fallet så fick jag några gamla Shoujo-mangor, tror jag. Och i andra fallet vann jag ett gammalt nummer av Manga Max. Alltså, jag vet inte, de här bunkvolymerna som... Det var du som vann dem, va? Mm. Alltså, de verkar fett bra, för jag lånade dem. Ja, men alltså, det är typ någon liten tjej som blir typ nedkrympt i... Typ till fågelunges storlek. Och så blir hon bortrövad av en kråk eller något. Det verkar vara precis vad jag har lust att läsa. Nej, alltså det var lite grävande med den här frågesporten. Med så svåra frågor att du inte kan svara på dem. Vad som var ganska intressant var att det fanns då en fråga. Att man skulle räkna upp roller som spelas av Ota Nikue. Som är en röstskådespelare. Och jag tror att alla... Jag tror att två tredjedelar av alla poäng som togs i den frågan. Av vinnaren. Kom just från den frågan. Och tyvärr hade jag kunnat kommit på vad Himikos klasskamrat i Kanazukinomiko heter. För jag minns att hon spelade åt han gick. För jag minns en sån här replik hon säger. Men jag kommer inte ihåg figurens namn. Och hade jag kommit ihåg det så hade jag faktiskt vunnit. Tim, du borde skämmas. Ja, det ska man kunna. Så. Ja, alltså jag skäms. Jag känner mig verkligen så här. Fan, vad är jag på med? Tim, du borde skämmas. Du har sett Kanazukinomiko. Jaha. Ja, det är inte så dålig. Lika bra som Mega Man NT Warrior. Ja, det är svårt att säga. Jag har inte sett den. Jag har sett Mega Man EX. Men NT Warrior har jag faktiskt inte sett. Annars musikfrågesporten var i alla fall väldigt rolig att göra. Den var väldigt så här, rakt på. Det är väldigt kul med musik när man sitter där och hör låten och verkligen har namnet på tungan. Och efter ett tag så bara kommer det. Och det var väldigt... Jag minns knappt resultatet av vem som vann där. Men jag minns att det var Iggy som vann, va? Just det, för det var Simon, Iggy och Iggy. Precis. Men det var väldigt mysigt att sitta där och göra den här frågesporten. Det var fruktansvärt roligt. Musik är det som... Alltså, jag personligen kopplar ihop mest med anime. Alltså, som väcker mest känslor liksom, genom det anime. Liksom. Jo, det är det. Det är lite synd inte... Det finns väl karaoke och karaoke-tävling på alla sådana här komment. Mm. Men man tycker att man kunde använda musik till lite mer. Framförallt att det kanske är dags. Det är kanske svensk konvent är kanske moget för japanska artister på det här laget. Med anknytning förstås. Men annars, var det inte så att du och jag båda vann eller fick samma poäng i musikfrågesporten och att vi sen vann genom utslagsfrågor? Nej, det var i Marcus frågesport som vi fick samma poäng. Och sen var det någon utslagsfråga om galaxbögarna. Och då vann du. Ja.
Där var också mest att chansa. Mm. Och sen kom jag ju på, jag kom i och för sig på att jag hade det där numret av Manga Maxi. Så kan, vi kan ju säga att vi båda vann liksom. Ja. Genom liksom kukmätningen, vem som är mest anime-nörd, så vann vi båda liksom. Jag kan säga, det är inte en stor kuk man får igenom det. Eller ja, man får inte så mycket tjejer på det. På att ha, man får en del yngre manliga beundrare. Exakt. På att ha liksom ett nummer av Manga Max som är 8. Ja, och, nej, men att överhuvudtaget, alla har väl sett hela Yamato. Ja, Tim kommer att ha sett den om 30 år. Ja. Tillsammans med hela Bidaman. Alltså Yamato är faktiskt, det är ganska lätt att se, för den har ju en sak som Yamato är jättebra. Ja, precis. Nej, alltså, jag minns att den är jättebra. Jag minns att när jag gick med i Mankai 98 på våren där, så, och vi samlades i de här mötena i den här lokalen i Täby, så visades då fansubbet för Shigeyugi, som var då fansubbet av en fansugrupp som hade varit aktiva i 10 år då, och 10 år senare som fortfarande aktiva. Och de är Central Anime heter de består av några amerikaner som håller till Kansas. Och de fanns ju bara Yamato och lägger upp den på internet. Så den kan man faktiskt se utan speciella problem. Ja, jag frågade här Sockan om, jag tror det var Sockan, om den var sevärd. Och han tyckte att den var det. Jo, alltså jag tittar på den lite sporadiskt, för den kommer ut lite sporadiskt. De här människorna är väl, som fansubben är väl, ja, alltså om de fansubbesagen för 20 år sedan och fortfarande håller på, så är de väl i aktningsvärd ålder i det här laget. Så den kommer ut lite sporadiskt. Men allt som de blir klara, så är den klart värd att se. Och det är inte en sån här, alltså det är inte som en Delzac anime att den känns helt tidlös och att man inte märker av dess ålder. För man känner av dess ålder lite, det gör man. Men den är fortfarande väldigt imponerande när den verkligen liksom har sina scener. Så den har verkligen sina stunder. Den är imponerande på det sättet. Jag har bara sett några avsnitt, men på det sättet att om man kollar liksom vad den konkurrerade med när den kom, så var den helt bizarr. Det var som någon hade släppt ner någonting från rymden liksom. För det var ju typ, ja, men när den kom så var det liksom, ja, man Bia och typ såhär leksaks robottecknat liksom. Ja, det var verkligen ingen robottecknat, ja. Det var tydligen, alltså jag läste en intervju med om det var Noboru Ishikura, det var någon av de där gubbarna som var med och gjorde den. Och det tydligen var en superlåg budget. De hade typ inga pengar. Det liksom, det, om det var NAK eller vilka de som beställde, de trodde inte på projektet liksom. Så att de kämpade ganska mycket motvind liksom, när de gjorde det. Så att på så sätt, liksom, tack på hur jäkla gammal den är liksom, och hur lite pengar de hade när de gjorde den, så är det väldigt. Ja, men den var verkligen banbrytande när man faktiskt befann sig på den tiden. Det är liksom, det är den allra första otaku-generationen i Japan som har vuxit upp med Yamato. Det var ju på först, omslaget till första numret av Animars, där är det Yamato. Och innan dess så hade det inte funnits en tidskrift om anime i Japan. Det fanns fans förstås, men de gjorde små doujinshin. För det var ungefär lika perifert som folk som var väldigt, väldigt intresserade av Scooby-Doo i västerlandet. Ja, det har liksom, inte, vi snackade om förra gången, att det har inte funnits någon fandom kring västerländsk animation. Nej, precis. Aldrig liksom kring Hanna-Barbera och sånt. Ja, men det har ju funnits, men ungefär på den nivån var det i Japan också, fram till att Yamato kom och visade något helt annat. Men Yamato var väl på ett sätt det som startade då i boomen liksom. Kanske. Inte själva boomen. Det startade hur som helst, otaku-boomen, fandoms-boomen. Efter det var det Gundam, efter det var det Macross, men det allra första var verkligen Yamato. Det finns ju någonting som är erkänt, det som skapade doujinshi-boom. Jag tror faktiskt inte att det var Yamato. Jag undrar om det inte var Gundam, men jag kommer inte ihåg. Men alltså, Gundam var ju det som gjorde liksom, det var ju nästa, som verkligen drog det till hela till nästa nivå. Men utan Yamato, ingen Gundam. Gundam kanske skulle ha kommit ändå, men i båda fallen så var det en serie som helt avvek från den pågående trenden. Det var inte så att det var särskilt många som drog slutsatsen att Yamato var en stor hit och att man skulle göra fler Yamato. Alltså fler serier med något liknande innehåll, utan man fortsatte ändå att göra samma robotanimer. Och sen så kom Tomino, som hade gjort robotanimer redan säkert 10 år vid det laget, och var lite trött på det och gjorde Gundam. Men det var ju definitivt Yamato som verkligen drog igång det. Även om Gundam inte hade kommit, så fanns det redan vid det laget en kultur, eller någon slags magasinflora till exempel, och någon slags organisation som
man hade kunnat föra ut Gundam eller vad nu var som kunde kommit istället för Gundam, föra ut det till fansen. Men för Yamato fanns inget sånt, utan allting formades helt från gräsrötterna kring Yamato. Det var ju samma i USA, det var faktiskt Star Blazers som var en av de största faktorerna, att det fanns en anime-fandom. Ja, exakt. Som fanns, att skapades en anime-fandom i USA också. Att de brukade smyga in lite Star Blazers på science fiction-konvent i början av 80-talet. Det som utmärker den är ju mycket att ja, den har ju en så pass stort persongalleri. Alltså, fram till den punkten i historien så var det så att om man ser en anime så gillar man inte huvudpersonen, så kan man lika gärna säga hej då, därför att ja, och Yamato hade ju ett så pass brett persongalleri att väldigt många olika personer kunde titta på den från ganska många olika perspektiv, och gillade man inte just så länge man kunde hitta någon av figurerna som man hade intresse för, så kunde man ändå följa den med behållning, och det tror jag också var ganska viktigt, för att den fick väldigt, den hade verkligen potential att få breda, liksom, fans i breda lager. Det är inte som Speed Racer, som så här, gillar du inte Speed Racer Trixie, då kan du bli besatt av den där apan. Liksom, det är så här, det finns inte så mycket karaktärsutveckling för apan. Liksom. Nej, precis. Och Yamato så har du verkligen hela liksom, persongalleriet, och det skulle i och för sig kunna vara större. Och kanske lite mer. Och det är många som fortfarande tycker att varför får inte deras favoritkaraktärer mer utrymme, och samma sak upprepas i och för sig i Gundam. Fast den är ju nästan mer huvudpersonsfixerad egentligen. Amuro får väldigt mycket utrymme. För mycket utrymme, eftersom jag inte gillar Amuro till exempel. Men ändå ska jag uppskatta Gundam, för att typ Char är cool och så vidare. Och det var väl det mest genombrytande, att det fanns en hel hög karaktärer, och det var väl liksom bara take your pick, istället för att sticka och brinna om du inte trivs med huvudpersonen. Oj, här kommer, är det första numret av, nej det är inte första numret, det är det. Det är alltså en bilaga till Terebirando. Okej. Okay. Här har de då en mecha-encyklopedi från Yamato. Och den måste väl vara från ungefär när tv-serien först gick. Yamato? Mm. Vadå, kommer den där från 70 då alltså? Yamato började väl inte 70, Tim? Nej, den här är från Showa år 54, det vill säga 1979. Så då måste... Kom den andra serien eller gick den i repris vid det här laget? Bra fråga alltså. Alltså jag minns också 74, och nu är Yamato, vad är den? Den är 100 avsnitt om jag minns rätt. Det är tre serier. Ni gick under två år, alltså ni gick 74 till 76. Så att det hade blivit tre år efter att serien hade slutat, men den var ju fortfarande aktuell då. För det kom ju en massa långfilmer sen från 70-talet, 80-talet. För i början av 80-talet kom det ännu fler uppföljare på Yamato. Ano ko ga utte ita makka na sukafu dare no tame da to omotte iru ka dare no tame de mo ii janai ka minna sono ki de ireba ii tabidatsu otoko no mune ni La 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 la.
Ja, vi pratar om logik gällande stora rymdskepp. Bland annat om en timme undrar om man faktiskt kan ha stål i rymden. Utom Yamato är gjord av stål. Ja, som säkert alla redan vet så var Yamato Japans flaggskepp under andra världskriget. Och världens största slagskepp någonsin. Med världens största kanoner som någonsin funnits ombord på en båt. De var så stora så att man inte kunde vara ombord på däcket när man avfyrades. På grund av chockvågorna. Och det lyfter de då upp i rymden för att jorden ska kunna räddas mot de anfallande... Vad heter ondingarna i Yamato nu igen? Nu ska vi se. De ska åka till Iskander, va? Ja, precis. Som de sjunger i låten. Mm. Men vad heter utmjungarna? Jag vet att han, Deathlock heter han, blåa killen. Jo. Jag tror att det är mer i den amerikanska titeln så säger de att... Eller så har den har någon sån här undertitel att kampen mot... Ja, vad fan heter det? The Fly to Iskander vet jag i alla fall. Eller i USA så heter ju Yamato Argos eftersom det fanns många som tyckte att man inte kunde ha ett japanskt fiendeskepp som hjälteskepp. Mm. Men sen så det svåra är ju att få upp det i atmosfären. Och vi minns hur det gick till i Macross när de ska lyfta. Ja. När man sa som händer i Macross, nu får jag väl det är ju att de börjar ju lyfta med sin och sen så någonstans där på vägen, eller hur är det egentligen? Ja, det är det att de har ju byggt konventionella motorer för att lyfta skeppet från Macrossön. Jo, precis. Och så blir de anfallna helt plötsligt och måste lyfta, det är ett nödläge. Så lyfter motorerna, för de sitter inte tillräckligt väl fästa i skeppet, just utan det, motorerna just det, flyger upp i rymden på egen hand. Och Macross ligger där som en lam anka på Macrossön. Så att till sist så måste de teleportera ut och ta med sig ön. På grund av att man teleporterat runt fält runt sig. Jo, det är de här fula leviteringsmekanismerna som de har. Som bryter igenom skrovet och börjar levitera upp på egen hand. Men uppenbarligen funkar det i Yamato hur de än har gjort. Ja. Men det där med att få till väldigt så här stringent Star Trek-aktig logik i rymden. Det har väl aldrig varit något som Reggie Matsumoto alls brytt sig om. Nej, alltså... Någon i anime tänker på liksom att det är så mycket rymdkrig och saker som sprängs i rymden. Alltså det är liksom det där någonstans fallerar logiken liksom, redan där att det är explosion i rymden liksom. Jo, alltså Leech Mansmons har ju alltid haft en stil av att ha väldigt liksom väldigt, väldigt skeppsliknande, väldigt, väldigt båtliknande rymdskepp. Och det ska vara, och Arcadia har ju en riktigt liksom, riktig brygga. Och man, det ser ut som någon slags korsning mellan ett nutida slagskepp, ett rymdskepp och sån här, liksom ett skepp från renässansen. Men just Yamato är ju ändå en hyfsat så här realistisk SFC. Den har inte riktigt samma liksom överdrivna så här rymdsfara romantik som Harlock till exempel. För det är ju alltså, i alla fall Harlock är ju liksom det är ju skepparromantik liksom, förlagd ja, till rymden liksom. Han är ju en sentimental sjöman, det är det han ska vara liksom. Och jag menar ju så det har ju inte Yamato på samma sätt, utan där är nej, men det som kanske är det realistiska i Yamato är ju mycket mer kommandoordning och hur ett skepp fungerar, ett krigsskepp fungerar, och inte hur nollgravitation fungerar eller något sådant. Ja, nej, det är klart. Det är egentligen bara en fån detalj. Men annars tycker jag att sånt förhöjer väldigt mycket känslan i ett SF-verk. Till exempel Gambuster, där man kan titta och titta. Det är enormt långa, helt omöjliga förklaringar på hur de teleporterar och åker till yttre rymden. Men det är så mycket som man ändå kan titta på. Så de visar någon skiss på någon... varpdriftmotor som de kan teleportera till avlägsna galaxer med. Sen så är den byggd av Westinghouse, det vill säga för detta ABB Atom. För dig som kommer från Västerås. Exakt, och Westinghouse-loggan ser ut som moderat-loggan fast de har flippat den upp och ner. Men det känns lite karaktäristiskt för typ just de här animerna som man brukar kalla typ de fyra anime-revolutionerna. Yamato, Gundam, Macross och Evangelion. Alla de är väldigt mycket bra science fiction. Så vad är det, hard sci-fi med fakta liksom och inte bara flum? De är ganska mycket rymdopera också. Mm. Just det med att saker sprängs i rymden och så. Att det är ju
Det är liksom, sånt händer inte i hard cypher. Men de är någon slags blandning liksom, som man skulle kunna säga att det är en japansk tradition av hard cypher. För de är mer hard cypher än gold lightan liksom. De är mer hard cypher. Gold lightan är också japansk. Jo, jag vet. Men det är liksom, de är ju, alltså för jämfört med annan anime så är de ju väldigt seriösa i sin... Alltså... Gundam är väl den som egentligen är minst rymdopera och mest krigsopera kan man säga. Mm. Men den har ju några... Till exempel så har de ju tänkt ut exakt var rymdstationen ska ligga. De ska ligga Lagrange-punkterna. De här fem punkterna. Fem punkterna runt jorden där gravitationen upphävs på grund av samverkan mellan månens och jordens och solens gravitationsfält. Men Evangelion är också väldigt intressant, precis som Gambas, med sådana här små detaljer. Man får veta hur mycket en Evangelion egentligen kostar och det verkligen blir budgetbråk, precis som det är någon så här... Nu har du köpt för många JAS-plan igen. Ja, precis. När jag vad skriver de till? Nu har jag skrivit budget. Nu kommer folk dö i fattiga länder. Vi kunde köpt ett mycket billigare robot från det här laget. Men det är också lite konstigt med anime, för dels kan det vara enormt genomtänkt. Till exempel Eva. Att de har en jättelång elsladd till dem. Nej, men det, jag tänker mest på att de fylls med sånt där vatten. Och det är jättebra eftersom det blir som en sak i en burk. Att om man skakar burken så kommer inte grejen i burken att röras. Så det, på så sätt så blir man med G-krafter och liknande. Men däremot så förklarar man inte hur de får ut vattnet ur lungorna ur piloterna sen. Som borde vara ett ganska jobbigt problem. Ska de kräkas upp det eller? Kan man väl stå ut med? Ja, alltså det känns som, å ena sidan är jättebra, å andra sidan är lite så här, ah. Men alltså Evangelion är enormt fylld med så här luckor som man använder sig inom film. Till exempel att de är på ett ställe och sen nästa sekund så är de på ett annat ställe. Och när man sett scenen tillräckligt många gånger så förstår man att det måste vara ett långt avstånd mellan dem där. För det var i förra avsnittet, men nu är det plötsligt så kan man gå dit från någon minut. Så det är mycket sådana grejer liksom. Så hade de haft en karta hade man förstått att det går inte att göra sådana här snabba transporter och sånt. Man skulle nog aldrig titta för noga. I så fall skulle vi inte titta på någon av dessa serier. Nej, precis. Skulle vi bara läsa Isaac Asimov-noveller. Ja, precis. På sin höjd. Men det är intressant eftersom anime är inspirerat av väldigt mycket sån science fiction. Så det finns någon science fiction, eller det finns någon anime som är enormt realistisk. Typ den där när man skickar upp lollis i rymden för att de är lättare än vanliga astronauter. Är det Sky Girls? Alltså, jag tror att det... Det finns väl liksom två science fiction författare som känns som har liksom mycket den här typen av anime science fiction bygger på. Dels är det ju Heinlein som är liksom jättehård hard sci-fi. Men sen är det också han i Doc Smith, alltså med Lensman. Lensman var jättestort i Japan. Det finns ju så, de gjorde en film och en tv-serie. Ja, i början av 80-talet gjorde de en tv-serie på den, tror jag. Så att det känns som alla de här serierna är lite som en blandning av liksom, vi har Heinleins liksom rymdkrig och hard sci-fi, men vi har också den liksom superrymdopera-grejen som från Lensman-böckerna. Det känns som att det är det som är unika med den taken liksom, att det är liksom det. Det är seriöst på ett sätt, men liksom ologiskt på ett annat. Just den kombinationen. Alltså samtidigt när man ska sitta här och diskutera vad som är karaktäristiskt för japansk tecknad film och i sin SF-genren, så det som jag finner lite fascinerande är att ofta så pratar man väldigt mycket om vad gjorde man rätt i Japan? Vad gick det rätt? Liksom, vad är det speciella? Men och jag måste säga att framförallt när jag sitter nu och jag har först på väldigt, väldigt sent om sidor börjat läsa lite mer om serier i allmänhet. Eftersom jag har varit väldigt ointresserad oftast av allt som inte är från Japan. Men när jag har börjat just läsa lite om serier väldigt, väldigt allmänt om tecknad film i andra länder. Så måste jag snarare än att fråga sig vad det var som gick rätt i Japan. Så undrar jag, vad var det som gick fel i resten av världen? Jag blev väldigt liksom fascinerad över faktum att det var av någon anledning var det bara Japan som den tecknade filmen liksom gick från. Jag menar, på 60-talet så stod större av världen ungefär på samma punkt. Och jag menar, japansk tecknade film var inte så drastiskt skild från exempelvis amerikansk tecknade film eller en annan, eller fransk eller för den delen. Men sen så fortsatte på något vis en utveckling som går och går och går och går än idag. Men det känns som att serier i resten av världen bara står och trampar vatten. Och det är väl att jag har onödigt negativ inställning att jag har fel. Men det är ganska bisarrt liksom hur
Om man väljer att se det så, alltså, så att serier har verkligen, det känns som att svenska serier och tecknade film som sagt utanför Japan har verkligen stått på mer eller mindre samma punkt. Alltså jag pratar inte tekniskt, jag pratar framförallt innehållsmässigt. Sen 60-talet i princip. En Disney-film från 60-talet kanske inte ser ut som en Disney-film idag, men den har ungefär samma innehåll. Men det beror lite på så här, japanska arvet, för man har hittat massa gamla träsnitt från 1600-talet med stora robotar som slåss mot stora Godzilla-monster. Nej, men lite mer seriöst så Tezuka började lite med sätta tonen med science fiction, men sen, vad heter han, Gonagai, han var ju också enormt influerande med Mazinger, och jag tror att allting bara bygger vidare på det liksom, för att Mazinger liknande, det är rätt intressant, men kanske inte så jättebra science fiction, men de som såg på det blev inspirerade att göra Yamato, som blev inspirerade av Gunda, Makro, så det går bara vidare liksom. Och jag tror att allting bygger på att det utvecklas, men någonstans i västvärlden så man hade inte den här första grejen som satte tonen liksom. Jo, alltså jag håller med, absolut. Det var precis, för jag har också den bilden av Tezuka själv, att alltså det han gjorde, och jag har läst faktiskt de allra flesta av hans serier, och jag tycker att alltså, de är inte så jättemärkvärdiga, många av dem. Vissa har sina stunder, men det är inte som att han är en helt annan klass på något vis. Nej. Nu måste du har inte läst alla och du har inte läst rätt titlar. Ja, nej, Astro Boy räknas inte. Ja, nej, det är möjligt. Läs Phoenix. Jag har faktiskt inte läst den. Jag har läst Adolf. Det är väl den som jag tycker är mest litterärt imponerande hittills. Och egentligen Blackjack är väl den som jag har mest att säga på något vis underhållning ur. Men den är kanske också den som är mest att säga traditionellt manga-upplagd. Men det är ganska komiskt också, för i väst så har man upptäckt Tezuka nu. Det finns ett förlag, om det är Vertical Ink eller jag kommer inte ihåg vad de heter. Ja, Vertical, hur som helst. De har insett att Tezuka som gör hemska grejer säljer väldigt bra. Så de släpper bok efter bok som handlar om Tezuka gör perverst onda handlingar som är jättehemska. Ja. Det är verkligen hans mörkaste period. När Tezuka tidigare i Amerika varit Astro Boy och Kimba typ. Men det är också intressant vad det är i Tezuka som är manga. Det har jag funderat på väldigt mycket. För att det känns ju att han har ju inspirerat mycket. Men vad är det som är Gundam i hans verk? Eller vad är det som är Macross i det? Ja, så jag tror i alla fall att även om vi kan diskutera innehållet, så en av hans stora förtjänster i alla fall tror jag vi kan vara överens om var just att han inspirerade verkligen en hel generation i ett land till att börja teckna serier. Och de som tecknade serier och inspirerade av Tezuka inspirerade på något på i sin tur nästa generation. Och det var förmodligen för att jag kan väl föreställa mig att det var just Tezukas ambition att han nöjde sig inte med en genre, han nöjde sig inte med liksom att behärska en sorts historia. Han skulle hela tiden experimentera med nya genrer, göra nyare och bredare och bredare och bredare. Och i den traditionen har det fortsatt. Alltså det stämmer nog att Tezuka betyder väldigt mycket och vice versa. Disney har betytt väldigt mycket men haft väldigt stort negativt inflytande, eftersom det enda han egentligen har gjort i hela sin cinematografi är Fantasia. Allting annat har varit Bröderna Grimm-tolkningar. Och Fantasia blev inte ens en hit, det blev en flopp. Och sen tror jag att kopplingen mellan Gundam och Tezuka är väl Shota och Ishinomori. Och Ishinomori har väl jobbat åt Tezuka. En annan sak är att Tezuka, han var väldigt, väldigt tävlingsinriktad, för han gjorde sina barnserier på 50-talet och då började folk som växte upp med dem göra revolt och göra vuxna serier geckiga. Och då blev han väldigt sugen, då ska jag också göra vuxna serier. Och till exempel ett citat från Notenk Memoirs, Gainax-boken som finns på engelska, är ju att de hade ett konvent någon gång och så hade de ett fint tal. Sen kom Tezuka som var inbjuden som hedersgäst till dem och sa jättebra tal, men ni glömde mig, och liksom blev sur över sig, för han ville verkligen ha en del av den kakan. Så det var nog lite av den grejen, han la sitt finger i varje spel. Och han så kämpade väldigt mycket för serie i övrigt så. Men ja, inga stora robotserier från honom förutom Ambassador Magma, är det han? Ja, och Big X. Ja. Alltså jag tror grunden är att det har ju funnits, de visionärerna har ju funnits även i väst. Alltså om man ser bara tecknad film, för tecknad film och serier är ju två helt olika saker. Men om man ser tecknad film grejen, för där är det ju lättare att se en liksom vad hände i Japan och vad hände i USA, ja, till exempel. Ja, alltså seriemediet har väl alltid, där tycker jag inte att väst står efter Japan på något sätt egentligen. Men förutom att de har flickserier, det finns i väldigt liten utsträckning i andra länder. Jag har hört att det finns en del i Nederländerna, men det är liksom ett litet exempel. Franka. Ja, det är från Nederländerna, men det är inte en flickserie direkt. Men,
Men ja, nej, men till exempel, för det finns ju ingen skilda visionärer inom inom amerikansk tecknarfilm också. Ralph Bakshi till exempel, men han har blivit lite styrmodigt behandlad. Alltså han har varit lite för konstig för sitt eget bästa och inte kanske sålt ut sig. Alltså för att alltså Tezuka gjorde de här ångestgrejerna liksom, Vertigo släpper, men Tezuka är också, för många är ju han Kimba och Astro Boy liksom, som är stora kommersiella serier. Ralph Bakshi har ju bara, han har gjort vissa Sagan om ringen, är en kultklassiker, men han har varit Felix eller Fritz the Cat och massa konstiga saker liksom. Så att, och även ja, men som du sa, Disney, när Disney försökte göra Fantasia och försökte göra en liksom visionär grej, så blev den stor. Nu är det en kultfilm, men det blev ju en jätteflopp när den kom. Den är superdyr och det var ingen som fattade den liksom. Och det var det att där kanske, alltså om man kollar 70-talet, så var ju, om man ta bort de visionärerna som, alltså man kan säga, om man jämför Gonagai och Ralph Bakshi liksom, då är ungefär på samma nivå. Men att de var konstiga, de var konstiga personer som gjorde konstiga nya saker. Men Gonagai gjorde ändå saker som blev hittar kommersiellt. Gjorde ja, inte precis. Ralph Bakshi. Och det är också samma med Tezuka liksom. Tezuka gjorde konstiga saker, men han gjorde också Astro Boy och Kimba. Och det är där gränsen är, att det kanske bara så att i Japan så gav de konstiga filurerna en chans som Hanna-Barbera inte gav. Hanna-Barbera gick inte till Ralph Bakshi och sa att nu gör du en serie åt oss. Men Gonagai, många av Gonagais verk animerades liksom. Men det är också, Japan är också ett väldigt märkligt land till exempel, för Akira Toriyama med hans Dr. Slump, så redan då blev han jätterik. Så Dragon Ball, det var ju bara plus i hans kassa, för han var redan jätterik när han gjorde den liksom. Så för hans hit med hans roliga serie om en utomjording, för att det var så mycket pengar från anime och merchandise och allt det nu var. Så det är det som är märkligt med Japan, att det är så stor marknad, så även små grejer kan tjäna pengar. De som blir stora blir enormt stora. Jag tror i och för sig inte att det är så många som blir direkt rika i Japan. Det beror på. Ibland så kan man läsa om att mangaartister är som kändisar. De är rika och högt ansedda, men men man får också höra om att de har rena slavkontrakt med förlagen. Ja, att de jobbar typ 18 timmar per dag. Mm, precis. Men vad var det jag tänkte på? Det där med att Disney gjorde ju saker som verkligen var kassasuccéer. Mm. Men han struntade ju i stort sett i att göra något annat. Fantasia är ju dessutom, den är helt okej för sin tid, definitivt. Men den har ju inte direkt stakat ut en framtid för animationen utanför det här Bröderna Grimm-träsket. Och man undrar ju till exempel varför Don Blatt hoppar av Disney Studio för att göra precis samma saker, ännu mer Bröderna Grimm-sagor. Ja, fast jag måste försvara Don Blatt lite. Han har lite mörkare filmer faktiskt. Men jag tycker inte att det är värt faktiskt att ha ett storbråk med Disney bara för att få göra lite mörkare barnfilmer. Men däremot han är enormt jobbig, för han ska alltid blanda in magi istället för fakta. Så i NIMH så har han tagit bort alla science fiction element och tagit in magi istället. Och ryska revolutionen förklarar han med att det är magi. Så det är bara massa, så han är barnfri på det sättet, men han kan ändå mycket så här död och ondska liksom. Men jämfört med många Disney-grejer så är Resan till Amerika var ju väldigt, alltså jag tyckte den var väldigt sorglig hemskt när jag var liten. Alltså det finns ett mörker i den som inte fanns i Disney-grejerna på den tiden. Sen kom ju Talen och den magiska kitten, eller om de kom, när är Resan till Amerika? Är det från 84 eller? Jag tror att den är mycket senare. Ja. Talen och den magiska kitten kom ju 86-87, för det är också ett tanke, för det var en annan, när Disney försökte göra en mörkare grej, men det blev också en superflopp, för det var ingen som ville gå och ta sina barn och se den liksom, för att den var så mörk liksom. Så det var också, och det försökte de sopa under mattan. Men det är också den stora frågan, kontexten liksom. Japan blev sönderbombad under andra världskriget och det ligger i minnet liksom. Kan det vara en sån grej att man har så tragiskt förflutet så att man är mer härdade liksom? USA har aldrig blivit bombade. Man är mer härdad så man tittar mer på tecknad film. Nej, men I så fall skulle det inte vara så poppis nu. Nej, men jag menar att grymmare teman accepteras mycket lättare, och i och med att man får en sån bredd i det man gör så blir det bättre, för att man kan bara göra en jävla Disney-film per år som är jätteglad, men om man har fler genrer att bolla med så är det mycket lättare. Ja, men grymmare temat är inte så, det är inte någonting som japanska barn ska egentligen möta heller. Barnserier är ju tillrättalagda där också. Ja, fast ja. Jo. Men en viktig sak är ju att, det förklarar ju Fredrik Elschott också tror jag i sin första bok, att manga är mycket större och mycket mer uppskattat av vuxna i Japan, för att det var på 50-talet
så kom brytpunkten att de som var födda före 1930 skulle aldrig liksom läsa en manga mer, möjligtvis en sån här strip som alla läser, Helge. Men det är något man växer ifrån, precis som att våra morföräldrar inte läser Knoll och Tott nu, trots att de gjorde det när de var små. Men manga började utvecklas på riktigt och breddas och blev nya genrer just på 50-talet. Så att de som var unga då fortsatte att läsa manga för att det utvecklades tillsammans med dem. Ungefär som när den franska seriescenen började bli vuxen på 60-talet. Ja, det att det skapade vuxna läsare eftersom mediet växte upp tillsammans med dem. Det kom vuxna serier när de höll på att bli vuxna, eller kom ungdomsserier när de var ungdomar och inte bara barnserier. Om man inte gör det så förlorar man den tillväxten. Som till exempel om man gav ut Dragon Ball i Sverige och fortsätter med att ge ut liknande Dr. Slump och fortsätter med att ge ut typiska barnmangor och inte gav ut Lavhina, så skulle aldrig de få några läsare som var över 12. Och om man inte ger ut någonting för läsare över 16 får man inte heller några mangeläsare över 16 till sist. Ja, det är ju faktiskt helt jämförbart med USA när man på 40-50-talet började med Comics Code och självcensur. Då dödade man ju alla djupare teman i scenen och så blev de enormt tillrättalagda. Även om USAs seriescen är ganska stor. Nu är det något diskuterbart om man jämför med Japan. Nej, men det beror på att USAs seriescen skulle man kunna jämföra med anime. För att manga, alltså här måste man faktiskt skilja mellan manga, anime, serier och säkert film. Eftersom manga är ju, det finns ju alla åldrar, bla bla, men anime är ju mycket en genre. Alltså anime växer ju inte med målgruppen på samma sätt som manga gör. Det var ju det du gjorde när Yamato kom. Jo, självklart, det växte på en nivå, men det växte inte upp till pachinko-nivån liksom, eller till tant-nivån liksom, utan det växte med, det tog en nivå som Hanna-Barbera och Ruby Spears och sånt i USA inte gjorde, men den har inte tagit den till nivån efter det. Det blev inte många vuxna, alltså om man inte räknar, alltså Moe-publiken är vuxna, men det är inte många vuxna inom citationstecken som kollar på anime i Japan, utan det är liksom, det tog till en nivå, men det tar, alltså det tog inte vidare. Det, liksom. det blir inte konstfilm av anime liksom. Nej, verkligen inte, men konstfilm, tecknad konstfilm har ändå sin alltid gjort, så kommer alltid att göras, inte minst i västerlandet. Och det fanns ju, Disney var ju aldrig riktigt någon som utstakade en ny väg, men Parolino har ju liksom alltid haft, han som gjort Resan till Melonia till exempel och Carl Bertil Jonssons Julafton, han har ju alltid berättat att han har massa celler här som ligger och väntar, som han har gjort på sin vuxenfilm. Han kommer förmodligen inte att få göra den innan han dör. Mm. För han kommer aldrig att få pengar till det. Men han har ju liksom velat göra en vuxenfilm. Han gör Resan till Meloni och Hundhotellet och tjänar lite pengar i alla fall. Och likaså Miyazaki. Hayao Miyazaki har ju nämnt som en av sina stora influenser. En fransk animatör som redan i slutet av 50-talet gjorde Härskaren och Fågeln. Ja, den som egentligen aldrig blev klar. Ja, de avslutade den i slutet av 70-talet eller början av 80-talet, tror jag. Mm. Men när han såg den så utövade väldigt stort inflytande på honom. Man ser tydligt hur han har lånat mycket, mycket visuellt från den serien, eller den filmen. Mm. Som var rätt annorlunda mot dåtidens Disney-filmer, inte minst eftersom det åtminstone var en originalberättelse på något plan. Nu vill jag liksom tillfoga att även om det går inte riktigt att förneka att det finns inte riktigt samma bredd i anime som det finns i manga, tyvärr. Och absolut så är det ju så att man följer inte med publik på samma sätt. Man har inte vuxen anime i Japan som är så att säga för en seriös nog för vuxen publik att se. Förekommer ju faktiskt i någon mån, men det är som sagt inte den huvudsakliga liksom, mängden anime. Men vad som däremot kanske är värt att uppmärksamma, det är ju så att för de som, så att säga, som fastnar för konventionerna, för de som, så här, som förstår att uppskatta, eller ja, eller för de som förmår, eller för de som uppskattar anime så här, som den är, har ju ganska stora, i och med att ändå utbudet är så pass stort, så har man, så här, om man fastnar för anime i ganska ung ålder och så att säga har en ganska positiv syn till, så har man en väldigt liksom, man har ett väldigt utbud. Det finns verkligen en stor värld att utforska för den som fattar det tycket. Och det kan ju sägas att det är kanske snarare så att istället för att få titlar som är anpassade till dig, så får man själv anpassa sig till materialet man tittar på. Så har jag alltså känt personligen att mycket anime har svårt att växa med en själv, i och med alltså, att om man söker
söker igenkänning i fiktion, jo, så har jag ännu mer ganska svårt i och med typ, i och med just skildrandet av saker av verkligheten är ju väl draget genom det filtret. Det är ju liksom en, man ska inte snacka om man är mer som en genre, men på ett sätt så är det ju en genre. Jo. Och om man liksom, om man, som du säger, om man anpassar sig själv efter de genrekoderna så kan man växa med det. Men annars, jag har känt ibland att det är liksom, jag har haft svårt att växa med anime, att bara, nej, men jag känner det här, så skulle inte jag reagera. Det kanske när man var 16 och liksom så, eller när man var 15 såg på Sailor Moon, så tyckte man det var logiskt. Nu när man är 25 så vet man att en 25-åring reagerar inte så. Alltså, det är inte så. Då får man se det genom det filtret. Om man är med på koderna så funkar det liksom. Jo, absolut. Och det finns ju, det händer ju att det kommer material som oftast är då många som av en typ som generellt aldrig blir till tv-anime med. Exempelvis nu, vi har ju Honey and Clover som definitivt inte är en manga som skulle bli till anime i vanliga fall, men i och med att den är så pass välgjord, den är så pass prisbelönt, den är så pass uppmärksammad, så att man gör den till anime i alla fall. Och då ser man att anime, så att säga, animediet som sånt har ju definitivt möjligheten och resurserna att göra den här sortens historier som funkar med vuxna. Men ja, av någon anledning så har inte utvecklingen nått dit. Det görs inte. Nej. Men det är inte det att det inte kan göras, det är bara det att det inte görs, tyvärr. Åtminstone inte den utsträckning som man skulle hoppas på. För det är enklare liksom, det är säkrare att göra en så här Gonzo-serie om en snubbe som växer ihop med sin motorcykel liksom, ja, än att göra så här relationsdrama om folk i vår ålder liksom. Jo, absolut, och det är ju synd, det är det. Och vad som bidrar till det är ju ironiskt sett kanske oss själva, vi själva, eller åtminstone vissa av oss som faktiskt trots vår anmärkningsvärda ålder, eller vad man ska säga, ändå köper dessa barnserier och ändå köper, och kanske till och med liksom hör till så att säga den mest köpstarka gruppen när det gäller att köpa just DVD:er och merchandise av, ja, i brist på ett bättre ord, barnserier, därför att vi uppskattar det också. Och jag skulle jättegärna köpa, så att säga, mer anime som var så att säga lite mer kanske anpassat för min ålder. Absolut, för att inte för att jag har någon svårt att uppskatta, så att säga, den anime som finns idag. Men jag skulle definitivt köpa annan anime om det fanns, men det finns ju inte. Det finns ju Sasae-san. Ja, nej, men visst, det är en dagsfin strip, det är liksom inte jämförbart. Nej, men jag får en intressant tanke när man pratar om de här fyra anime-revolutionerna. Evangelion brukar ju ha nämnt att den lägger in ett djup i karaktärerna. På något sätt känns mer vuxen, men jag tycker också känns som att Evangelion blev en revolution, men den stannade av, det fortsatte aldrig. Vi behöver ny anime som revolutionerar liksom, för nu är det bara Moe-anime eller B-action för ungdomar. Det kommer ju lite grejer alltså som är på en väldigt djup nivå, alltså Ghost in the Shell TV-serien och sådär är ju liksom är väldigt, men det känns som en genre i sig liksom, typ säger jag, alltså japansk science fiction som är så här väldigt så här Blade Runner-aktig liksom, eller väldigt så filosofisk science fiction liksom. Det är inte det. Det är en sak, men det är en speciell genre liksom. Det behöver inte vara vuxet för det liksom, utan ja, frågan är om det där är väldigt svårt för oss att säga eftersom vi har växt upp med de här grejerna, men frågan är om Evangelion är bra för att det är anime eller om det är liksom något. Ja, Evangelion är bra för att det är anime. Det är det. Alltså, jag tror att Evangelion, jag kommer tänka på det när jag såg, jag har varit i våras på kontinenten och köpt lite utländska animetidningar. Och så ser man, åh nej, inte ännu en animetidning med Rei Ayanami på omslaget. För vilken gång i ordningen, sen 1995, det är alltid Rei Ayanami på omslaget. Och grejen är att det finns så otroligt många artiklar om Evangelion som handlar om, det är någon analys som någon har gjort, för de har sett att det finns så här kors och anktecken och citat ur Bibeln i animen. Och så har man börjat tänka, det här kan man ju analysera jättemycket, och så har man börjat analysera sönder serien, som egentligen är en väldigt bra serie om robotar som slåss mot stora monster. Ja, men och för det finns, tror jag, väldigt lite att faktiskt hämta ur de här korstecknen och referenserna till apostlar som finns i Evangelion. Ja, precis, som är till och med fel på apostlar och änglar. Men det är det som är så synd, att Evangelion är ju hypad på det sättet att den ska vara djup, så folk försöker tänka djup. Men det är ingen till exempel som skriver långa essäer om att Shinji onanerar i en av Evangelion långfilmen. Det tycker jag är jätteintressant i annan perspektiv, men det är aldrig någon som tar upp det. Det är bara, åh vad coolt, det är judisk mytologi och grejer. Alltså det som jag tycker är så coolt, det som jag tycker är så bra, är att den funkar på så många olika plan.
Ja, precis. Och det är det som är lite av dens nackdel. Den funkar väldigt bra på jag gillar tjejer planet så det blir så här, Reja ska hamna på framsidan av varenda manga-tidning. Ja, och den funkar på jag gillar robotarplanet och den funkar på SF-planet och den funkar på psykologisplanet och den har just den här, och jag tror att det som bidrar till att den har sån popularitet trots allt och att den nya biofilmen nu som gick upp i höstas så den gick ju faktiskt ganska bra på bio trots att det är en remake av en gammal film. Och det är lite kul när du säger att det är nästan att vi behöver liksom en någonting nytt. Och vad vi har fått till livs efter 12 år, det är ju helt enkelt en ny Eva. Ja, precis. De har fortsatt som typ Macross eller Yamato, som vi nämnde, fortsatt ju också Gundam för att inte tala om. Jo, Hideaki Anno, han sa ju faktiskt själv vid något tillfälle som utannonseras nu när filmerna presenterades att nu har det gått 12 år sedan Eva. Men det har fortfarande inte gjorts någon nyare anime än Eva. Så att nu ska vi göra den igen. Det känns som att Haruhi ville riktigt, folk ville ge Haruhi den statusen, men det känns som att jag tror inte att man kommer snacka om Haruhi. Det är inte Haruhi som leder till vuxen anime direkt. Nej, men jag tror inte man kommer snacka om Haruhi om 10 år på samma sätt som vi snackar om Evangelion nu, mer än 10 år efter serien. Liksom. Men det man ger ju liksom den kronan till vissa serier. Liksom. Ja, men det är ju därför också som vi mäter tiden som för och efter Evangelion. Mm. Det vet ju alla. Om någon säger ny anime och så, nej, gammal anime och säger så här Nadesico, nej, då säger vi säger Hitkai J från 2003, så säger vi alltid, den är inte ny, den är gjord efter Evangelion. Ja. För Evangelion var liksom en vattendelare på så vis. Mm. Men jag tror att Evangelion, som Tim säger, går att uppskatta på väldigt många sätt, men jag tror att de som trott att det är någon intellektuell anime på grund av att det finns massa mystiska symboler i det och att det går att läsa symbolistisk, de har fel. Jo, men det är verkligen det som anime saknar. Det är typ Ghost in the Shell där det är massa, berätta om den här Laughing Man, vad det är för någonting som står på honom. Det minns jag inte, vad det är som står på honom. Det står något så här helt sjukt citat från en jätte liksom litteratur liksom. Det står runt omkring på den här. Jo, men det kan man ju googla sig fram till. Ja, precis. Men till exempel vad jag har hört, Ghost in the Shell Innocence, så består den i princip bara av citat från böcker. Alla repliker är det. Så det är bara den där scen som du berättade om, Tim. Det är väl Shakugan och Shana där massa repliker bara är citat från tv-spel. Ja, nej, det har jag inte något gott att du tänker på. Ja, det är lite annat plan eftersom det är en ren parodikomediserie. Som har att göra med att men det är ju sant att vad gäller Ghost in the Shell Innocence, det var ett tag sedan jag såg den, men alltså, det är väl att Masamune Shirō, han har en ganska kompakt stil och han är lite pretentiös ibland, som tycker, för att han tycker väldigt mycket om att skriva på det sättet, och jag tror att hans huvudsakliga motivation bakom att skriva på det sättet är inte att han vill berätta någon speciell historia. Vet jag för sin vem som har skrivit Monster i filmen? Jo, men det är han också. Det är skitpinsamt, för i en intervju så bara, jag vet inte vad jag vill ha sagt med den här filmen. Nej, han bara gjorde den liksom. Det är Mamoru Oshii som har skrivit manuset i filmen. Det är det. Nej, jag vet inte. Men, jag vet att han regisserat den. Och han har ju, Oshii har ju en, han har ju skrivit i ganska många år på den här så kallade Kerberos-sagan. Som handlar om, och det är och det, vad ska man säga, är väl en rimligt intellektuell serie, så till vid. Det handlar om hans skräck, så att säga, för att Japan ska bli en totalitär stat. Mm. Och han är ju, Oshii kom ju från egentligen samma studentrörelse som Hayao Miyazaki. Han var ganska vänster under uppväxten, men det är ju så att han var ju lite äldre, så att säga, när han kom in där i den svängen så var, så att säga, rörelsen redan på väg liksom under, och Japan är ju, som sagt, ett ganska värdekonservativt land i ganska många avseenden. Mm. Och han kände väl liksom att Japan är på väg mot liksom någon form av fascism eller liksom totalitärt helvete i största allmänhet. Mm. Och Jinro är väl kanske den mest sedda liksom, representanten för hans lite så här pessimistiska världssyn. Mm. Och den har den ju faktiskt bakat in lite av Ghost in the Shell-filmen också. Men i och med att de bygger på manga av en helt annan författare som har ett helt annat sätt att berätta, så har det blivit liksom, det har blivit en ganska underlig röra. Där känns som att hälften är Oshis, så att säga, lite skräck liksom för ett så här läskigt framtidssamhälle. Och hälften är liksom Masamune Shirós ganska, vad ska vi säga,
ja, lite lätt pretentiösa liksom, blandning av all möjlig litteratur som han läser, som han blandar för han tycker att det är coolt. Och det är lite synd att det blir så. Jag skulle gärna se att Oshii fick lite friare händer. Jinro var ju hans, ja, han regisserade inte själv, men jag tror han gjorde allting annat i den stort sett. Och den tycker jag nästan är den bäst, en av de bästa av hans filmer, när det gäller att få fram sig hans budskap. Alltså, jag tycker att vi verkligen kan diskutera Oshii länge och väl i ett annat avsnitt. Han är en av Japans mest namnkunniga regissörer, och han har gjort serier och filmer som vi alla har gillat. Mm. Även om jag ofta tycker att han gör helt fel. Men också jag gillar hans Urusei Yatsar-grejer. Men jag tycker att Avalon är en av 2000-talets mest underskattade filmer, måste jag säga. Den har jag inte sett. Det tycker jag är superbra. Det är ingen som snackar om det nu. Överhuvudtaget. Jo, liksom. Den här polska anime-tidningen. Ja, okej. Okay. Men det var en rolig sak som jag tror att du sa, Häger. Eller om det var du, Tim, att anime inte växer upp med oss, utan att vi får nöja oss med att titta på de här barnserierna. Och det är lustigt, för det betyder att cirkeln är sluten för mig, och säkert för er också. För jag tyckte om tecknad film från början, och jag tittade verkligen på det mesta som var tecknat och för, inte gjort för liksom förskolebarn. Jag satt och tittade på Botsmaster, som är en jättedålig serie. Jag tittade på Battletech när jag kunde se på Robotech, men jag kunde inte se på Robotech, så jag tittade på Battletech, den tecknade tv-serien, och stod ut med det, för det var bättre i alla fall än att titta på Disney. Så mycket kärlekstrianglar i Battletech. Nej, men liksom, det var bättre än Disney, det var bättre än att titta på Bullens brevfilmer. Mm. Sen så upptäckte jag anime, och det var ju liksom otroligt mycket bättre. Det gick inte att jämföra med liksom gräddan av amerikansk tv-animation, så jag slängde helt åt sidan och började bara titta på, innan dess har jag tittat till exempel på den tecknade Sonic-tv-serien, den andra säsongen, som var bra. Men nu tittar jag på manga-film istället, och det är så bra, det är nästan vuxet. Det är väldigt vuxet om man är 16-17 år. Nu 10 år senare, nu är 27 år. Så, ja, det är inte så jävla vuxet, men jag får nöja mig med det. Ja, men, det är bättre att titta på Bullens brevfilm eller Sex and the City. Ja, exakt. Nu blir det liksom snarare en verklighetsflykt tillbaka till liksom det man tyckte efter att man var 16. Att man kan få, om man kollar på sådana fanservice-serier liksom, så kan man få känslan av den liksom, när man var i toppen av sin pubertet. Liksom. Att få tillbaka den nostalgin. Liksom. Ja, fast jag kan inte återvända, känner jag. För att vissa grejer, som till exempel Love Hina, och liknande. Jag blir så himla irriterad på huvudpersoner som är så jätteasexuella, jätterädda för tjejer. Mm. Jag blir bara sur liksom. För att jag förstår verkligen hur man tänker i den åldern. Jag tänkte också, men jag kan inte tänka så längre. Jag kan inte tänka, åh, hjälp vad läskigt. Hon har bara trosor på sig. Mm. Och sen typ sticker och gömmer sig. Men alltså mycket det snackar vi om i det avsnittet som handlade om, som var fokus på och Moe-serier, just det här skolserier, det är att du säljer ju oftast den, alltså alla de här key-serierna, i viss mån även Haruhi, Kimi, Kiss, du säljer ju den sentimentala drömmen om den skoltiden som den målgruppen inte hade. Den första kyssen, den första liksom vårvinden i liksom skolan, som mycket av den målgruppen hade ju förmodligen en pissig skoltid. Ja. En pissig gymnasietid liksom, och det är det du säljer in, så på så sätt så är ju det vuxet, i och med att det är en vuxen publik. Publiken för Kimi Kiss och de här key-serierna är ju inte 16. Den är ju liksom 28 eller 32 liksom. Mm. Egentligen, om man ser det så. Så på så sätt har ju den, men då växer man sin målgrupp genom att bli barnsligare. Att de 16-åringarna som inte som släppte det liksom, som kollade på Love Hina, och de kanske växte upp och kollade på Ghost in the Shell liksom sen när de är 24-25, men de andra som aldrig riktigt släppte den längtan tillbaka till liksom, till att vara 15-16, till en tonår som de faktiskt aldrig hade. Det är de som är huvudmålgruppen för hela Moe high school-grejen. Jag tror bara det är sexrollspel. Sexrollspel. Men tänkte du säga något intressant? Men jag tänkte faktiskt hålla med Anders med precis ungefär allt du sa. Det är ganska träffande. Jag tror att när du säger så här, väldigt många som gör de här spelen sen också, som gör på Key, de är ju 30-35, ungefär i den åldern. Och jag måste säga, jag kände
Ja, alltså vad man ska komma ihåg också att, att man har en väldigt liksom, och i synnerhet att man i Japan har en väldigt så att säga, nostalgisk bakåtblick är ju kanske ganska naturligt eftersom, eftersom så att säga, vuxenlivet i Japan är lite, ja, det är helt enkelt ett aningen hårdare samhälle än vad vi har i Sverige. Som sagt, dina studier är inte betalda av staten, de är betalda av dina föräldrar. Man kan inte driva omkring hur länge som helst, som till exempel jag gör, och flumma och liksom låta studien dra ut på tiden. För till slut, när mamma och pappa slutar skicka pengar, då får du gå och jobba på ICA istället. Och i Sverige så har vi inte den vi har inte riktigt den här skarpa gränsen till vuxenlivet. Vi har inte riktigt den här sociala pressen, den här etiketten och så vidare. Och vi har helt enkelt inte sån jätteskarp gräns mellan att vara vuxen och vara barn. Och det har man i Japan. Och därför tror jag att det är väldigt lätt hänt att man längtar tillbaka. En grej jag läste i en artikel. Jag kommer inte ihåg vem det var som sa det. Itto igår. Finns det någon som heter så? Ja, skitsamma. Han nämnde att han såg en trend i anime att istället för att man använde karakta så var det kara. Och med det menar att förr tiden, eller förut så var det var figurerna, de var mer djupa och hade det var liksom djuphet i figurerna, medan nu när jag kara så handlar det bara om att de är söta och gulliga liksom. Och det är ju verkligen märkbart i dagens anime. Jag hade det på citat här, men nu är det så mörkt så nu kan vi inte bläddra fram lappen. Och som du säger, Antela, så är det väldigt mörkt nu. Så klockan är mycket och det här programmet börjar bli väldigt långt. Så jag tycker att vi avslutar för den här gången. Ajournerar mötet och sammanträder om en vecka igen. Tack ska du ha, Thomas Antela. Tack ska du ha, Hägg Jönsson. Tack själv. Tack ska du ha, Tim, för att du var med. Tack så jättemycket, det var en ära att få delta. Och jag tror att det är din tur att välja en låt nu, Antela. Vad ska vi ha som avskedshälsning? Ja, jag måste erkänna att jag har ju skärt ner ganska mycket på J-poppen. Nej, vänta. Jag vet en låt som jag har lyssnat på. Romance no Kamisama från den kända Mangakai-animationen. Vad det nu är, som Simon alltid kör på Mangakai-visningen, okej? Okay? Jag tänkte att vi skulle köra Kiss in the Dark med Pink Lady eftersom det var så mörkt. Men... Vad kommer den ifrån, Antela, berätta? Jo, det för alla som har varit på Mangakai-filmvisningar så vet de att Simon var på världens coolaste animationsfestival när han var i Japan. Och där fick han en kassett med, eller han köpte kassett med lite animationer från Studio L, Studio 39 grader 5 minuter. Mm. Där en person som gjort alla grejer. På den kassetten är det med en väldigt gullig liten animation. Med en låt som jag lyckats snoka fram att det är visst någon så här poplåt från Japan från 91. Och ja, den ska vi föra nu. Ha det bra. Thank you.
しまうの